Ja, det finns ju såklart en person man vill prata med efter en sån här första halvlek. Johanna, berätta om... Du var ju grym där ute. Ja, jag fick en bra start. Det var fantastiskt bra bakåt också. Vi fick bra samarbete där. Och sen har flyttit på bra. Och vi har varit noggranna i vårt spel både bakåt och framåt. Så nej, det är bra. Vad ligger bakom där? Har du läst på skyttarna bra eller? Ja, men det är klart man har gjort det. Man kollar ju alltid lite videos och så. Men nej, så det är gött. Men nu, om du ska vara helt ärlig och inte allt för ödmjuk. Hur mycket är din förtjänst och hur mycket spelar försvaret in? Nej, men det är klart. Alltså, det är mycket försvaret också. Så om inte vi har ett bra samarbete så har inte jag någonting att gå på heller. Så det är tydligt och bra. Som helhet då, om du ser till anfallsspelet också? Jättebra, jag tycker vi kommer till bra lägen. Vi tar rätt lägen och sen slarvar det lite i slutet där med jag bland annat med ett utkast där. Och, nej, men jag tycker överlag är det bra. Var det här den bästa halvleken du gjort på väldigt länge eller hur känner du? Det var skönt att få den här halvleken nu. Det var ju en vecka sedan nu vi spelade senast, lite mer än det. Men det var gött. Förstår det. Ja, nej. Tack till dig. Tack.